morgon allihopa och välkomna tillbaka till en ny vlogg. Idag så kommer jag att göra den här videon på svenska. För jag ska nämligen alldeles strax åka in till stan och åka in till Makeup-studion och Färg. Som då är Sveriges ledande makeup-skola som finns både i Stockholm, Göteborg och Malmö. De var faktiskt ett av företagen som budade hem vårat Lucia-tåg i vintras och skänkte en herrans massa pengar till Djurens Rätt. Vi ska ha en lektion i brudmakeup och det tycker jag är ganska kul för jag har inte gjort en brudmakeup på jättelänge här på kanalen. Det ska också bli skitkul och faktiskt vara med på en lektion igen. Det var ju typ 12 år sedan jag gick min makeuputbildning. Så jag ska inte prata sådär jättemycket mer just nu. Sen när jag kommer hem igen så ska jag faktiskt ta till mig av alla de här tipsen som jag har fått idag och göra en tutorial på en brudmakeup. Nu är jag snart på skolan. Det regnar skitmycket. Men jag är taggad. Och så gick jag såklart fel. Det var en kille som gick bakom mig som tittade på mig väldigt konstigt. Undrade väl varför jag gick och pratade med mig själv och med en kamera. Jag tycker fortfarande lite konstigt. Det är lite lättare när jag pratar svenska än engelska. Men det känns fortfarande lite konstigt att springa runt här och snacka med sig själv. Nu är jag snart framme. Så nu står jag här med Anja som är huvudlärare här på skolan. Vi har precis gått igenom brudmakeup, vad som är viktigt och haft en demo. Kan inte du berätta, vi säger de 3 absolut viktigaste sakerna man ska tänka på när man gör en brudmakeup? Jag tycker att det viktigaste man ska göra är att kommunicera med bruden, avsätta gott om tid och använda vattenfasta produkter. Jag tyckte du sa en sjukt bra grej också innan jag missade och filmade. Men just det här att det finns ingen typisk brudmakeup. Nej, precis. För att, varför? Därför att jag tycker att man ska gå efter tycke och smak. Alla tycker och tänker olika. Det är viktigt att lyssna och kommunicera. Och just det här med olika kulturer har ju olika makeuper när det gäller brud och fest och allting också. Så att ja, jättekul. Det ska bli kul nu att se vad eleverna gör för någonting. Vi går in och kikar. En grej som jag tycker är jäkligt coolt med Makeup-studion och Färg överlag, det är att de inte retuscherar sina modeller. Det var ett initiativ de tog 2018, så förra året så slutade de att retuschera modellerna. Och jag tycker det är jäkligt härligt att se att det finns liksom lite nytänk och hur makeup verkligen ser ut på riktigt. Och så jobbar Makeup-studion också bara med helt cruelty-free produkter. Inte bara deras egna utan även alla hårprodukter. Allting är cruelty-free. Så att det är verkligen en 100% cruelty-free makeup-skola. Nu har jag kommit tillbaka hem. Det var skitkul. Och jag fick veta lite kul grejer om skolan. Jag kan ju även utbilda det till alltså både hår- och makeupartist och inom spraytan. Någonting annat som jag tyckte de hade som var jäkligt bra är ju att så här, många vill ju starta eget efteråt eller typ antingen starta en salong eller kanske frilansa. Och de har faktiskt som ingår i utbildningen att man får liksom utbildning inom marknadsföring och starta eget. Det är någonting som jag lite saknade när jag utbildade mig till makeupartist, att man liksom inte fick en start till att faktiskt kunna starta eget som jag vill göra till exempel. För det tog mig jättemånga år. Man är bara 8 elever i varje klass för att man ska kunna få så mycket hjälp som möjligt. Så jag tänkte att jag skulle börja visa här nu vad som komma skall. För jag kommer ju bara använda produkter från Färg här. Och här har vi då skuggor. De har ju också multifunktionella produkter. Så allt det här som är i de här paletterna, deras Pro Palettes, är multifunktionellt. Så att de här kan du använda som både rouge, contour, bryn, ögon. I alla fall så ska jag börja med att sätta upp mitt hår. Jag tycker ju det är så kul. Som Anja sa i
på skolan att det finns liksom ingen typisk brudsminkning för att alla är så olika. Så att egentligen det man ska fokusera på när man gör en brudsminkning, det är att få sminkningen att hålla hela dagen. Det är lite det jag kommer fokusera på idag och göra en sminkning som jag vet att jag känner mig bekväm i. Jag kommer att börja med, jag tar min lilla påse här, concealer och foundation. Jag har inte testat någon av de här produkterna innan så att det här blir ett first impression och en tutorial samtidigt. Och här har jag 3 stycken olika concealers. En som är lite liksom ljusare, en som är lite gulare och en som är lite peachy just för färgkorrigering. Jag ska göra så att jag lägger lite av varje på min hand. Så jag ska täcka mina små blämmor. Jag blandar den som är lite gultonad och den som är lite ljusare. Glöm inte att alltid lägga mycket tid på basen när du gör en brudmakeup, för det är egentligen det som är absolut viktigast. Det här är en mineralfoundation som blir matt. Du får en matt finish när du använder den. Personligen, om jag skulle göra en brud så skulle jag kanske först och främst välja att göra en matt bas för att sedan lägga på ett puder och sen lägga på ett glow efter, så att man inte... För vet man med sig att man kommer kramas mycket, man kommer svettas mycket, då kommer basen att liksom smälta av. Då är det bättre att ha först en foundation, sen ett puder och sen lägga på glowet. Som ni ser så blir det en väldigt matt täckande bas, men den känns ändå väldigt lätt på huden. Nu ska jag lägga puder. Det här pudret är ett vanligt fixeringspuder som heter Vanilla. Jag häller ut lite i handen och applicerar med en puderpuff. Är du väldigt torr i hyn så behöver du inte använda jättemycket puder. Men jag rekommenderar ändå alltid att använda puder för att sätta foundationen, för att den ska liksom sitta hela dagen. Så, nu tycker jag, och jag känner liksom att jag har en fin och matt bas. Nu ska vi köra ögonbryn. Och jag tänker att jag ska prova deras brynpenna, Brows for President. Nu går vi till ögonskugga och jag kommer använda en läpppenna som primer som är en Kiss Proof Lip Primer. Jag tycker primer är ett måste, särskilt när man ska gifta sig eller gå på bal eller ta studenten eller skolavslutning, vad som helst egentligen där man ska ha sminket på sig väldigt länge. Jag tror att jag kommer göra någonting som är lite brunaktigt. Jag tror jag kommer gå här någonstans i de här tonerna. Nu känner jag att jag är ganska nöjd med själva skuggningen. Och då kommer jag att lägga ett skimmerpigment. Ett som heter Bubbly och ett som heter Bronze. Bubbly kommer jag nog även använda som highlighter efter. Men Bubbly är lite så här champagnefärgad, väldigt så här fin. Om ni ser i min inre ögonvrå. Jag kommer lägga en lite smoky eyeliner med den här svarta skuggan här. Nu ska jag testa deras vattenfasta mascara. Kör alltid vattenfast när ni gör bröllop eller bal. Åh jäklar. Men gud vilken bra. Oj vad nice. Alltså riktigt grym. Som fransa kommer jag köra Adele's Individuals i medium. Nej, short. Oj, ja så kan det också vara. Man ska alltid vänta lite innan man applicerar de här. Man ska inte dutta på dem på en gång för att då hamnar de på kinderna. Jag kommer använda en läpppenna som heter Kiss Proof Lip Liner. Färgen heter New York. Den är ganska ljus, men liksom ändå typ min läppfärg. Och sen kommer jag faktiskt lägga ett gloss ovanpå, för jag vill ändå ha lite glans på läpparna. Så att jag kör glosset Big Boss. Färg jobbar ju mycket på att vara inkluderande för alla. Så i de här kartorna har de faktiskt här liksom där rouge är indelat ljus till mörk hy, contour ljus till mörk hy. Så att du ser vilka färger som passar till vilken hudton. Och sen då bryn och highlight och så vidare.
Så jag tänker köra lite contour. Jag kommer köra den här. För highlight så kommer jag att köra den där skuggan. Och sist men inte minst så kommer jag köra lite rouge, och då tänker jag att jag ska köra någon lite sån här peachy-aktig. Och jag tänkte faktiskt att jag ska lägga bara lite grann av den här färgen som heter Bubbly, den som jag har precis längst in i ögonvrån, och bara lägga lite precis på toppen av kindbenen bara för att få lite extra glöd. Vet ni vad, jag ska göra en sak till. Jag ska faktiskt gå och fixa håret och sen kommer jag tillbaka innan jag är helt 100% färdig. Jag var tvungen att göra någonting lite bröllopigt med håret, tänkte jag. Det var nog allt jag hade för denna videon. Och jag hoppas att ni uppskattar att jag har gjort en video på svenska. Och att det funkar med undertexter. Jag kommer fortsätta göra videos på engelska, men ibland så kanske det kommer några på svenska också. Hoppas att ni gillar videon. Glöm inte att prenumerera på kanalen, så syns vi igen nästa vecka. Ha det gött. Hej!